Det är Lukas på Broby Grafiska och jag ska beskriva nu hur vi kan flytta en design av en kartong. Det är en tablettask den här gången. Och vi har den i Illustrator CC14 och vi har då Esko-pluginen som vi hade tillgång till. Så, tar vi ut färgerna här så kan vi se de specialfärgerna som vi använder. Och väljer vissa av dem i listfy. Så ser vi de svarta linjerna som visar vart vi ska skära den här designen. Vi har även röda linjer som falslinjer och gröna utfall. Men jag ser nu att för att välja dem så tittar vi in på Studio Toolkit. Och nu ser jag att det är grått här. Det betyder att jag glömt att aktivera lite saker. Jag tittar på Esko under hjälpmenyn och tittar på Plugins. Och där har vi Network License Setup. Där vi skriver in SKAE och så kollar vi av att vi har kontakt med servern. Och när vi har gjort det kan vi stänga ner de här rutorna och starta om Illustrator. Beklagar den lilla förvirringen från min sida. Men vi är snart upp igen i Illustrator så ska vi fortsätta. Då ska vi se. Nu är Illustrator igång igen och alldeles strax så har vi tillgång till Esko-pluginen. Det blir ju att när vi aktiverar pluginen att vi får några frågor och det är bara att trycka att vi stänger ner de här frågorna. Det är lite information om vilka versioner av pluginen som vi har. Sen kommer en till fråga, där har vi den som säger då att vi har licens i 200 dagar till. Så då stänger jag upp startup-skärmen och öppnar senaste dokument och där har vi vår tablettask. Eftersom det här är dekorfärger kan vi titta under Window Separation och stänga på och av färgerna för att förstå vad vi har för någonting. Så om jag avaktiverar allt utom här Print Registration så ser vi att vi har då små hörnen markerade. Det här är alltså skärmärkena eller formatmärkena. Och till skillnad på en vanlig trycksak som vi har i offset så är det invända hörn som ser ut som L. Och det visar då formatet på det vi vill ha. Och när vi jobbar med kartonger och skärning så jobbar vi innanför formatet. Och det viktiga det är startpunkten som vi ska använda vid skärmaskinen. Så att jag måste ha det nedre vänstra hörnet. De andra hörnen kan jag då välja och ta bort. Jag kommer inte se de här formatmärkena men sen inte senare ändra det här till färgen Cut. Men då markerar vi det hörnet och sen går jag in i mina swatches och markerar färgen Cut. Jag har inga färger i skärmaskinen så att utan att markera den som cut-färg så har jag inget jag kan se för att säkerställa att jag har skurit ut kartongen som det var tänkt. Så nu ser vi här, vi har de svarta linjerna och skärmärken och allt som vi har nu det är det som ska skäras med kniv. Och i tillägg till det så har vi de här röda linjerna som är markerade med dekorfärgen Crease. Och det är det som ska vikas eller falsas. Och jag tänkte vi går in i Studio Toolkit för Boxes och tittar på den här Fold Window. Och där kan vi kontrollera att vi har inga glapp mellan linjerna. Och vi kan också vika linjerna. Så jag klickar på den här lilla ikonen med pilen på svarta och röda markeringar. Då markerar jag skärlinjer och biglinjer. Och sen så trycker jag på check och därefter fold. Och nu när jag är uppe den här så ska jag välja vad som är bottenplattan. Så jag väljer bottenplattan på framsidan. Och sen kan jag liksom simulera hur det blir när jag viker ihop den här kartongen. Jag väljer Fold Carton, väljer Continue. Och sen i den här 2D-vyn så kan jag välja alla biglinjer. Och så kan jag välja att vinkla upp dem till 90 grader. Ja, nu blir det lite konstigt här, vi har 93 grader så att vi får nog rätta till det. Och sen har vi den här perfen.
och som sticker upp. Men om vi rättar till den här så att vi får 90 grader. Så där. Och då har vi fortfarande den där perfen. Artios vet inte om att den ska vikas vid perfen. Det går ju att vika vid en perf lika gott som det går att vika vid en big. Men just nu är inte det intressant. Men öppna upp locket här så ser jag ungefär hur den ska fungera. Vill jag visa den här vikt ordentligt, ja, då kanske jag måste ersätta den här perforeringen med en biglinje. Men just nu ska jag bara skicka den här till skärning och jag vet om att en perf och en biglinje fungerar helt okej. Så jag tänkte att jag ska skära ut en dekor också, så jag väljer stjärnverktyget eller polygonverktyget och jag håller ner alternativ för att få raka linjer mellan de olika spetsarna. Och jag väljer då dekorfärgen cut. Och när jag viker ihop den här nu så ska vi se att vi får stjärnan som ett hål. Så jag trycker på fold igen. Nu vet jag inte riktigt varför det är svart där. Men vi tar, väljer kartong igen. Vi provar här en gång till. Jag hade glömt att markera skärningen och stjärnan. Så då när jag markerat alla linjer också, vi tar fold och vi har kartong. Och nu tar vi och väljer alla biglinjer och ställer in dem på 90 grader. Nu ser det mer ut som jag hade tänkt mig. Ja, stjärnan kanske skulle vara lite längre ner, men jag tror ni förstår poängen och ni ser att man kan titta igenom kärnan där. Så, då har vi alla linjerna som vi vill ha dem och nu ska vi ta över dem till CAD-programmet så att vi kan skicka dem till skärbordet. Och då ska vi se, för att skicka dem till skärbordet då måste jag markera alla de strecken jag har inklusive formatmärket och sen går jag in i menyn Edit Artios CAD Copy to Clipboard och då har jag dem in i minnet. Vi flyttar till programmet Artios CAD som jag har öppnat upp före jag börjar. Och i Artios CAD så skapar vi ett nytt dokument eller New Design som det heter. Och vi ska ha då en design för kartong och då väljer vi Folding Carton Metric Single Design Parameters. Och ur materiallistan som är längst ner så har vi då Folding Carton. Och där har vi Invercoat G 300 gram. Så att jag väljer en kartong både i dokumentet och i materialet. Då ska vi se. Då väljer vi Edit, Paste för att klistra in designen. Och sen så klickar vi utanför. Vi kan sådär med Select-verktyget klicka en gång utanför. Och då har vi avmarkerat allt. Och nu tar vi och markerar allting igen och då ser vi att den här pop-up-menyn står på 0 och den ska stå på 2. Det är pointage då som ska stå på 2 och jag är inte riktigt säker på varför men det får ni fråga Mats om. Så, nu ska vi flytta så att formatet börjar nere i nollpunkten. Så att vi markerar allting med den svarta pilen då. Och sen tar vi move-verktyget som är två stycken rektanglar och en flyttapil. Och lägg märke till då att den ena är vit som säger vart den flyttas från och till. Inte de två blåa rektanglarna som är kopiera-verktyget. Jag klickar på hörnet och den lyser upp när jag har hittat punkten. Och sen så klickar jag vart jag vill flytta till och ni ser här också att den lyser upp när jag hittar origo eller nollpunkten. Så att där har vi designen precis där vi vill ha den. Jag ska zooma in här borta med scrollhjulet och högerklicka och dra för att placera den här i mitten. Nu passar jag inte riktigt vart jag ville ha den. Som sagt, Artios CAD är inte inne varje dag. Men där ska vi se. Designen ligger nere i hörnet och jag är nöjd med det.
Nu är nästa steg att jag ska skicka den här dokumentet då med biglinjer och skärlinjer över till Kongsbergsbordet. Men före vi gör det så tar vi och sparar den här designen i Artios CAD. Det kan ju vara att vi gör en mindre justering och då vill vi inte hoppa tillbaka till Illustrator igen. Så att jag går in och spar den här, ska vi se. På nätverket hittar jag, ja som sagt, jag är en Mac-människa, inte PC-människa. Jag ska se om jag kan hitta filerna. Just det, Files Local. Har vi där. Och där har jag min hemkatalog. Jag är personal så den ligger under hemkatalog personal. Ni sparar den ju någonstans i er egen mapp där ni kommer åt den. Och där har jag designen och vi kallar den då för ask med stjärna. Jag kanske inte är ett bra idé så jag tar en ask igen med stort M på med och stjärna istället. Och det blir ju en ARD-fil. Sådär. Då är vi klara med en fil i Artios-format som är lagrad i rätt ställe. Så nu ska vi köra ut den här på Kongsbergsbordet. Så då går jag till Output, Broby och Kongsberg, Sample Cutting och Matris. Och då kommer det här fönstret upp. Och nu ska vi göra en sample counter, det matris som vi har om vi ska få riktigt fina bigar med tjockare material. Och vi kan lita på föreställningarna här. Det enda vi behöver göra är att trycka på sample. Och då kommer jag automatiskt in i CAM-mappen som vi kan komma åt. Och där letar vi reda på vår mapp. Ni letar reda på er klassmapp. Men jag har en egen mapp på grundnivån som heter Lukas. Så jag går in där och så sparar jag den här ask med stjärna ACM. Och jag godkänner förinställningarna som finns där. Så där, då kan vi stänga den här rutan. Och då är det bara att gå ner till CAD-bordet och fortsätta där.